Hej, jag heter Jamie. Hej, jag heter Jamie. Hej. Hej. Hur ofta kommer de här känslorna? De psykiska eller de fysiska? De psykiska. Eller de fysiska? Men Maria, vad fan! Kom! Jag kommer! Gunvald! Vad gör du? Var det där verkligen nödvändigt? Är det klart som fan att det var! Ja, jag förstår precis. Hur skulle du beskriva ditt förhållande till din far? Som en eldgaffel! En eldgaffel? Är din religion som får dig att säga något sånt? Mamma brukade elda väldigt ofta. Hon brukade använda eldgaffeln och peta i glöden. Hon brukade peta så hårt. Och när eldgaffeln spetsor... Svenskan, förlåt. Jag menar spetsar. Hon brukade peta med spetsarna i glöden. Om inte lillebrors kärt var tillräckligt pudrad så petade hon på mig med eldgaffeln. Eldgaffeln på ryggen! Oj, det här låg visst djupare än vad jag trodde. Det är något jag har gått och burit på länge. Jag tog den ur min mammas händer där hon låg på golvet, blödande. Jag tog den ur min mammas händer. Och sen dess har den varit min vandringskäpp genom livet. Allt.